Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video blir det en vlogg och en ganska speciell sådan, för att det här är årets julvlogg. Jag minns inte om jag har gjort en sån här tidigare, men jag har i alla fall tänkt vlogga i år. Och idag när jag börjar den här vloggen så är det den 23. Jag har precis varit ute på stan med varenda människa i hela stan. Alltså jag skojar inte, så mycket folk ute. Jag skulle skicka paket och jag skulle till Dollarstore och köpa ett nytt flak med Monster. Och sen skulle jag, hade jag tänkt åka och handla, men så jag kände bara, jag går inte in i en matbutik nu, så som det ser ut på de andra ställena. Jag stod och gick hö på Dollarstore i typ 20 minuter. Alltså det var helt sjukt mycket folk. Nu har jag kommit hem och städat undan lite grann. Det ser fortfarande fruktansvärt ut, men jag jobbar på det. Diskmaskinen är igång och jag håller på att slå in Anders sista julklapp. Han kommer i eftermiddag nämligen, så att då behöver det vara klart. Jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon i alla fall. Om ni gör det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Julen i år kommer vara ganska lugn tror jag. Vi kommer inte göra sådär jättemycket. Så det blir bara väldigt mycket hemmamys och så. Men jag tror att det kommer bli kul att hänga med på i alla fall. Och ni får jättegärna berätta i kommentarerna vad ni har för jultraditioner, om ni har några. Eller om ni kanske inte firar jul, vad ni gör i helgen. Min plan för eftermiddagen är i alla fall att filma 2 videos till TikTok. Och sen ska jag duscha, klä på mig och förhoppningsvis hinna filma en video också. Alltså en YouTube-video. När jag ändå ska sminka mig till ikväll, så tänker jag att jag kan filma den sminkningen. Jag vet inte om det kommer gå. Vi får se. Men jag gör mitt bästa och så ser vi vart vi landar. Lite så. Jag sätter igång med mina 2 TikTok-videos nu i alla fall. Så har jag gjort det. Har ni tänkt spela ikväll förresten? För att jag älskar Bingolotto. Som är riktigt så här pensionär. Men jag har ingen dutt. Man måste ha en dutt för att spela Bingolotto. Jag är alltså 95% säker på att jag hade en. Men vart den har tagit vägen, det är oklart. Okej, jag har filmat klart mina TikToks och nu ska jag ta bort det här sminket. Och sen ska vi duscha, ta fram outfit och sminka oss en gång till. Jag vet inte riktigt vad det är med mitt bryn idag. Alltså det här vänstra, ser ni att... Ah! Alltså jag får krupp är vad jag får. Nu har jag gjort mig i ordning och jag har i min lilla sån här hårkorv fortfarande, för att det var lite blött innan. Så jag tänker att jag har det i så länge som möjligt. Så sitter jag och väntar på Anders. Han har tagit tåget ner hit idag. Så ska vi åka hem och så ska jag ta ut den här och fixa sista. Och sen så ska vi gå till mamma och pappa för lite uppesittarkväll. Och gröt och de ska äta skinkmacka och grejer. Det blir bra. Jag filmade inte det här för att jag satt och pratade med Sanna. Och jag hittar inte min jultröja. Och det bara känns väldigt motigt. Nu är det eftermiddag. Det kan man säga. Motigt är ett bra ord. Så jag filmade inte det här för att jag pallade inte det. Det här såg det ut när det blev klart idag. Och det är fortfarande lite blött. Så det blir inte riktigt... Inte riktigt som jag vill ha, men det får ändå, det får bli bra. Nu ska vi gå till mamma och fick bingo. Fick du bingo? Nej. Jag har vunnit en ny bingolott. Ja, det blev en ganska vinstfattig afton. Jag vann en ny bingolott. Och i övrigt så vann ingen på
någon av de fem bingospelen. Nu ska jag ta bort mitt smink och sova. Och så ses vi imorgon när det är julafton. God morgon på er och god jul. Idag är det julafton. Jag har precis öppnat mina kalendrar här. Så nu är det bara skräp kvar av dem. Så jag kan slänga dem. Vilket känns skönt, för de har tagit upp ganska mycket plats här hemma. Även om det är väldigt kul att få öppna kalendrar, så är det också kul att kunna röra sig i sitt eget hem. Planen för dagen nu är att jag ska göra mig i ordning. Och sen ska vi åka hem till Anders för att mata Junior och ge honom till julklapp. Och sen ska vi tillbaka hit till mina föräldrar igen vid 3. För att kolla på Kalle och käka julmat och göra julklappsspelet. Men vi ses helt enkelt när jag ser lite mer presentabel ut. Nu är jag fixad och vi är på väg hem till Junior. Vi ser så att han har det lite bra hemma. Vi ska få en jul... Är det paté? En julpaté. Som annars bara får torrfoder året om, så här måste vara, hans bästa dag i livet. Naglar i år. Julnaglarna. Hej på er. Det är några dagar senare nu och jag är i mellandagsstöket, kan man säga. Alltså jag får ju för mig att när jag är ledig så ska jag hinna göra så jäkla mycket grejer. Alltså det är så här. Jag har en lista, en sån här att göra lista idag på 27 punkter. Vilket är rimligt. Som ni förstår. Helt rimligt. Så. Inte alls faktiskt. Men jag ska göra mitt bästa. Jag har haft en jättefin jul. Och jag hoppas att ni också har haft det. Och om ni inte firar så hoppas jag att ni hade en trevlig helg. Jag vet inte riktigt hur mycket jag fick filmat. Och inte. Men oavsett så blir det bra, tror jag. Jag hoppas att ni tycker om den här vloggen än så länge. Men den är faktiskt inte färdig än riktigt. För att jag tänkte... För några veckor sedan i en adventsvlogg så började jag ju rensa ut hemma och skulle rensa ut 100 saker och jag tror att jag kom upp i typ, jag vet inte, jag får kolla på den bloggen och se hur långt jag kom. Men, och idag ska jag i alla fall till soptippen eller till återvinningscentralen, så jag tänkte att jag ska göra färdigt det idag. Jag tar 50 saker till liksom bara för att ha gjort färdigt det, som sagt. Nu har jag ätit frukost. Jag har slängt in första omgången med tvätt. För jag tvättar idag också. Alltså jag har väntat alldeles för länge med det där. Alldeles för länge. Och jag ska äntligen bli av med min gamla dammsugare. Jag har ju köpt mig en Dyson dammsugare. Alltså jag är så nöjd. Nöjd. Och det ska bli så jäkla skönt att bli av med den gamla. För att nu tar ju den tar ju bara plats liksom. Den gör ingen nytta överhuvudtaget. Den ska ut och sen så vet jag att jag har typ så här kuddar och grejer. Alltså
Ja, jag har mycket grejer som jag bara kan göra mig av med på en gång. Och sen nu då när julen faktiskt är över så har jag ju mina adventskalendrar som har tagit upp ganska mycket plats. De ska jag slänga för att det är bara kartong kvar i dem liksom. Först ska jag fixa tvätten, slänga in nästa runda och sen så ska vi börja rensa ut grejer igen. Det blir nice. Jag har ingen aning vilket nummer i ordningen det här är, men nu ska det bort, äntligen. Okej, nästa saker vi har är 1, 2, 3, 4, 5 stycken kalendrar som ska väck. Här har vi sen mitt städskåp, nuvarande då. Och jag tänkte att jag ska ta ut allting och så ser vi vad vi ska behålla och inte liksom, för att det här håller inte. Okej, nu är det tomt och så ska vi lägga in det jag tänker att jag vill ha kvar och resten ska jag slänga. Okej, nu är vi klara här och jag tycker det här blir mycket bättre. Här i har jag halsdukar och vantar och mössor och sånt. Där bak, där har jag tygkassar för när jag ska handla och sånt. Längst bak väskor, lite såhär medel och grejer, såpa och myrspray och sånt. Jackorna, dammsugaren. Mina träningsgrejer, vad heter det, mopp, hink och mopp. Och sen där bak har jag alla mina inslagningspapper för att under, ni ser den lilla lådan där, under alla mina tygkassar och sånt så har jag gjort en låda med alla mina inslagningsgrejer, alltså typ snören och rosetter och såna grejer. Så nu ska vi räkna allt som vi ska göra oss av med då. Den ska bort. Jag flyttade hemifrån för 7 år sedan och har inte använt min strykbräda och strykjärn en enda gång. Så nu ska den bort. Alltså jag vill inte se den mer. Bort med den. Bort med den. Bort med den här jackan som jag aldrig använder. Bort med den här ryggsäcken. Bort med den. Bort med den här. Jag har köpt en ny bättre. Bort med de här 3 skogrejerna. Alltså jag har redan en. Jag behöver inte ha 3 till. Bort med de här 2 kuddarna som bara tar plats, jag använder dem inte. Bort med den paketen, bort med den paketen. Nöjd, nöjd, nöjd. Nu ska jag bära ut allt här i bilen. Nu har jag precis kollat igenom de här 2 lådorna som jag har under mitt bord här. Nu ska jag dammsuga här nu, det ska bli nice. Och hittat lite grejer som jag ska slänga. Så den här som är trasig, jag har en ny. Det här bandet, alltså jag vet inte vad som har hänt här. Men jag vill inte använda det här. Så de ska jag göra mig av med. Den här, ja den är snygg men ska man ha mask ska man ha en riktig. Den och den här gamla kameran, det funkar inte. En sladd som jag använde för att koppla min dator till min tv. Men min dator har inte det här uttaget längre. Så den är ju värdelös att ha. En sån här kortläsare grej, ingen aning, behöver inte den. Och sen är det 1, 2, 3, 4 anteckningsböcker som är fulla med att göra listor och fakta om smink. Så vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 grejer. Bra. Jag kollade igenom en låda i köket. Hittade jag de här 3 som jag ska slänga nu. Den här har inte, alltså jag vet inte. Bort. Så kollade jag i lådan under diskon och hittade bajspåsar och det behöver jag inte för jag har ingen hund så jag ska ge dem till Joakim och Viktor. Och den ska jag också ge till Joakim och Viktor. Den är typ full och jag köpte den i ett tappert försök att hålla någonting vid liv här. Men jag har ju gett upp det nu och har bara plastväxter så den kommer ju inte till användning här liksom. Så jag har hittat såna här, alltså nej jag använder dem inte. Jag köper alltid såna här Vettex ändå så att den ska jag slänga. Och det här, jag har ingen aning vad det är, någon slags tratt. Men den tar massa plats och jag har aldrig använt den. Så den försvinner också. Så det fyller grejer till. Här har vi min kaoslåda. Och det här är lådan där jag bara slänger ner grejer när jag inte vet vad jag ska göra av dem. Och så hamnar de här. Och här tror jag att det är ganska mycket att rensa. Bland annat kan jag äntligen slänga den här. För att den här har, jag har spelat Yatzy. Kan man säga. Så den är liksom färdigspelad. Men jag tror så här att jag plockar ur allt det här och så ser vi vad vi har sen. Yes, från den här skräplådan så har vi 30 grejer.
Nice, det bara plussar vi på, ding ding ding. Någon dag behöver jag gå igenom min smyckeslåda här också. Men det är inte idag. Jag tror faktiskt att jag har över 100 grejer nu. Så att jag kommer stanna här med rensningen idag. Men det här måste jag ta tag i. Ja. Men som sagt, det är ett projekt för en annan dag. Nu ska jag plocka upp pappa och så ska vi åka till återvinningscentralen med alla grejer. Och det är ju inte särskilt sorterat. Så jag känner på mig att han kommer bli irriterad på mig. Men alltså, jag har ju bara lagt ner grejer och bärt ut i bilen. Så it is what it is, så att säga. Ja, det blir jättebra. Men jag hoppas att ni har tittat om den här vloggen. Om ni har det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Jag hoppas att ni hade en jättefin jul. Och även om ni inte firar, att ni hade en jättefin helg. Tusen tack för att ni tittat idag. Så ses vi igen i nästa video.